Ja, det är ju vaccinationspass som gäller för att komma in på elitseriebanden inomhus just nu. Och Nyqvist. Bats finns i mitten, ja, får bollen också och så studsar den till lite för honom. Men får ändå väg av slutet och får en hörna före också. Ja, en fin passning av Nyqvist där. Spelar du djupleden. Bats vill ha bollen. Ja, tar bra. Ner den fint. Hinner han komma till avslut också? Ja, vinkeln blir ju för dålig. Ja, men det var... Ja, en minut kvar. Håll tätt, skriker de från Tellus. Ja, kommer han lyckas med det hela vägen? Så studsar den här bollen lite grann. Men in i mitten, där sitter det väl. Wikman. Här kan dyka upp en chans för Tellus. Ja, bra spelat. Och det är jättefint spelat och det är mål. Det är kvitterat. Herolöv. Nyqvist. Går han på skott här? Ja, det gör han ju. Går han på skott? Ja, visst gör han det. Niklas Nyqvist. Och det är hans första för säsongen. Ja, vilken passning ifrån Gratchev. Och så kommer skottet också utanför från Wiklund. Gratchev. Holopainen. Holopainen gör 3-1 för IFK Vänersborg. Ja, Ilja Gratchev som kommer upp, sätter allt, sätter ut i sida. Och... 12 han den här kulnen? Den plockar han också. Han sitter. Det är 3-2. Ja, då kan man inte skjuta på första gubbet. Nej, och där är matchen slut också. Det var den chansen som Tellus fick